Varsågod. Tjenare, Kilo Delta. Ni gör ett fantastiskt jobb. Vi är grymt stolta över det. Keep going. Du vet om att de har... Har det gått Glenn? Du vet om att de döpte bilen till Glenn Strömberg, va? Har det gått Glenn? Bilen heter Glenn Strömberg. Ja, men det är bra. Nej, jag bara skojar. Kör bort den när du har gjort allihop.